Ja, då var akvariet igång. Köpte levande sten på Aqua Stockholm igår. Det är det som står här. Hade ett läckage bland rör. Vilket gjorde att jag inte kunde dra igång systemet på en gång. De läckagen var enkla att åtgärda och är nog fixade. Jag har precis satt igång det här. Och det är Herbie Overflow. Jag ska nog kalibrera det lite mer. Men det var väldigt enkelt att ställa in, enklare än vad jag trodde. Nu ska egentligen vattennivån komma över det där röret, men så länge det är tyst så. Jag kan visa mer hur rören är dragna. Där bak har vi ett hål genom väggen. Egentligen ska man ju inte göra såna snäva vinklar med Herbie Overflow. Men jag sket i den rekommendationen. Och det gick hur bra som helst ändå. Ska vi se. Här har vi en Maxspec Gyre. Som för tillfället är den enda cirkulationen. Har ju inga varken fiskar eller koraller. Allt som är i där är några poddar. Några räkor och så. När det blir dags för koraller så kommer den här gyren också flyttas över där. Men ja, det är en hel del koraller som ska flyttas först. Ja, om ni undrar, det här är min tillfälliga setup innan jag hade fått igång det här. Här bak har vi då hålet genom väggen. Här har vi kulventil som jag kalibrerat in då så det inte ska låta. Om ni hör porlande ljud i bakgrunden så är det från Maxspec Gyre, inte från överrinningen. Det hålet leder då in i garaget. Här ser ni PVC-kaoset. Det ska städas upp idag. Och här är då sumpen. Till vänster ser ni huvudledningen ner som har en filtersocka nu. Det la jag till för att jag gissar att det kommer släppa en del från de där stenarna och det vore bra att fånga upp dem. Nödröret är det i mitten och returen det till höger. Som ni ser så är det ett stort fack i början och ett högt fack i början. Det är då samma volym som den mängd vatten jag behöver byta, vilket är ungefär 90 liter. Tanken är då att när det är dags att göra ett vattenbyte så stänger jag av den här kranen. Vilket gör då att allt vatten kommer rinna i det röret. Sen öppnar jag upp här. Tömmer hela den sektionen. Fyller upp den med färskvatten i med salt. Låter det blanda sig och när det har blandat sig så drar jag bara på den där kranen igen. Vilket gör att flödet fortsätter och jag behöver egentligen inte göra ett vattenbyte utan det gör sig själv så att säga. Till det här systemet finns även ett osmosakvarium som inte är påkopplat än. Senare projekt. Och sen en framtida fraggtank. Just nu odlar jag bara Chaetomorpha och cyanobakterier i den. Chaetomorphan ska flytta över så snart som möjligt och då ska jag skölja ur den från cyano. Och sen ska jag tömma det här akvariet och använda det som en karantän när jag flyttar över alla fiskar. För jag kan möjligtvis ha fått isopodder på fiskarna och det vill jag inte få med i nya systemet. Så jag vill dubbelkolla allting. Det här fraggakvariet är hyfsat inkopplat. Det är inte fullt ut. Om man skulle låta vattnet rinna över de där genomföringarna så skulle det hamna på golvet delvis och delvis i akvariet.
Men som sagt, det är ett framtida projekt. Här ovanför ska den här begagnade racerrampen stå. Det var allt för mig. Hej hej!